personlig städhjälp är en mänsklig rättighet. Där klassförtryck och segregering bland det bästa som du vet. Vill du förbjuda tiggeriet så att stadsmiljön blir fin? Och tycker du könsförtryck finns mest i fantasin? Vill du att vi sänker skatter hit och dit och kors och tvärs? Och sneglar du avundsjukt på arbetsvillkoren i Bangladesh? Tycker du utbildning är något för dig och mig men inte alla? Så vet jag var din röst nog borde falla. Jag tycker du att direktörer borde få en högre lön? Och att pengar borde avgöra din plats i sjukhuskön? Tycker du långtidsarbetslösa knappt förtjänar att få mat? Och att skolan borde drivas mer privat? Tycker du att diktaturer borde äga mera vapen? Och att vi aldrig borde gjort oss av med livegenskapen? Ja, om du har en människosyn från 1800-talet, så ge din röst till borgarna i valet. Vill du förvisa folk som inte firar julen likadan? Tycker du alliansens helvete känns lite för humant? Och att muslimer är det värsta hot vi haft sedan pestens dagar? Och att lösningen på allt är hårdare straff och mera lagar? Tycker du att allt gått ut för sedan kvinnan lämnas spisen? Och att von Heidenstam ska rädda oss ur den moraliska krisen? Tycker du att kalla bögarna för människor känns galet? Så rösta Sverige demokrat i valet. Men vill du inte alls ta del av högerns allians? Och tycker solidariteten borde få en andra chans? Fast reviderad till att passa näringslivets hårda krav. En lite fri marknad tar väl ingen skada av. Tycker du om att svika 100 år av ädla ideal? Och sälja ut den röda fanan för en chans i nästa val? Eller bara gillar du i smyg att putsa skor åt kapitalet? Så ge din röst till sossarna i valet.